Uh, jag börjar med den här bilden för att alltså man kan ju se på den på olika sätt. Jag ser ju att den är bara väldigt blurrig precis som jag har skrivit också. Undrar vad som är där bakom och vad är det egentligen som är skärpan? Jag um, kommer komma tillbaka till den. Mitt namn är Bronka Wallström, jag är digital designer och jobbar som konsult på Clermont är på uppdrag på Expressen, har tidigare jobbat på Aftonbladet och sen även med kunder som eh, Barncancerfonden och Kavat. Eh, eh, har studerat i San Diego och jobbat i New York. Och det som jag ska prata om nu är min kärlek till komponentbibliotek. Och det spelar ingen roll om ni inte vet än vad det är, för jag lovar att vi kommer komma in på ämnet. Eh, min utbildning började med eh, print egentligen, så då är det ju liksom lite mer in-design. Men sen när jag kom till New York så var jag på en byrå och där var de väldigt strikta så det var pixel perfect, alltså på den högsta grad att man verkligen zoomade in, du såg alla linjer och det gjorde ju också att man inte gjorde fyrkanter, man använde shapes och kunde dra i dem så att det verkligen blev, det var absolut inga halvpixlingar någonstans. Um. Vilket var också samma fokus på typ hur man döpte filer och hur allt såg ut eh, i lager och sånt. Vilket också genererade till skarp design och leverans. Det var hög, eh, hög nivå på, på arbetet. Det var mina eh, ja, designinspiratörer. Jag var ju fantastiskt glad att jag fick jobba med dem. Och Det här tycker jag ju är så underbart, när man verkligen ser skarpan. Det är där som jag går igång på. Uh, för att komma dit så tar det lite tid. Det kan vara lite um, ja, att man liksom ser um hur ska jag göra nu? Vad ska vi göra sen? Får man över en designfil från någon annan? Så måste jag alltid börja med att kolla igenom lagren. Kolla så att det ser bra ut. Um, gå igenom så att inget ligger på några halvpixlar. Att något ligger på någon X-axel på 43,75. Alltså jag dör ju lite när jag ser sånt. Någon som har förstorat några saker och inte riktigt tänkt på att de har hamnat fel. Eller. Det är inte så, jag funkar verkligen inte det. Och det här är ju min bild på Alltså det är sånt stresspåslag. Jag eh, får lite kaos och känner verkligen att eh, det tar mycket tid och mycket kraft. Eh, vilket jag också har lärt mig att kommunicera. Men det är verkligen jobbigt. Vilket ju kan komma in på att jag behöver lite... Eller behöver. Det behöver jag kanske inte. Jag får jobba på det. Men jag har lite kontrollissues och tänker att eh, att det som jag kan kontrollera, då har jag ju ändå liksom förutsättningar till vad jag levererar till andra. Så även om jag får in en designfil så kommer jag ju inte lämna över den i samma skick. Eh, ja, väldigt petig sådär. Eh, men det gör ju också att det blir för produktens bästa. De varumärkena som jag jobbar med, det är ju liksom för deras skull. Man vill ju ändå veta att det ska gå för varumärket. Så att inget ska levereras i något annat skicka vad det är. Jag kan inte stå för någon halvdan med marginaler som ligger fel. Det funkar inte för mig. Jag önskar att det här var min arbetsplats. Det är det inte. Men hur allting står på plats helt liksom i linjär till andra. Den är så redo att börja jobba på. Men det är nog lite så jag funkar också. Att I det yttre får jag ju skapa det som jag inte kan göra kanske på min arbetsplats eller på i e designvärlden. Um, så att jag kan skapa liksom ett lugn. och Det här blir också då hur hur jag vill känna. Att jag vill att det ska vara rofyllt, det blir balans. Även om den här är lite asymmetrisk så tycker jag att det är jobbigt också. Men det var den bilden jag hittade, så jag bjuder på den. Men att känna det inför ett arbete tycker jag är så viktigt. Att man ändå kan kommunicera då hur, hur vi ska jobba tillsammans och vad som behövs och vad som funkar från UX till design till utvecklare. Så att man har en kedja av det. För när jag får, jag är vissa visuell designer, men när jag får vissa Uh, uppdrag så kan ändå börja med att man vill se flödet och wireframes. Och då kan man se som på de här att det är video, ni ser um, en play-knapp, det är bilder, det är rubrik, och text och etiketter. Um, och allt det där är då komponenter. Um, och här blir det ju tydligt att det är bild, men alla vet ju inte det. Men, eh, men om man börjar så, så har man som små pusselbitar att använda. För då blir en ikon betyder något annat. Och då kommer vi in på designsystem, komponentbibliotek, eh, Atomic Design är också något som man känner igen. Eh, där knapp, ikon, färg, inputfält, text, allt sånt är liksom en liten, liten bit. Och Om man sätter ihop dem, om man sätter ihop en knapp och en text i ett inputfält så får man ju kanske ett sökfält. Och då kallas det för molekyler, eh, kompositioner. Eh, så ju fler sådana man kan sätta ihop, ju mer kan man bygga upp en sida. Eh, vilket ju gör att man även kollar då hur breda de ska vara, hur de funkar i, på desktop, tablet. Även, det kan även vara i iOS och Android. För det är smidigaste och det är lättaste om man kollar varumärket så är det ju att det ska vara samma. Sen finns det funktioner som inte är det kanske i iOS och Android. Att, att ja, lite olika eh, eh, animeringar och sånt som kanske funkar och vart man klickar och trycker. Men, när man har ett sånt här bibliotek uppbyggt, då har man också regler som man kan förhålla sig till. Eh, hur ska det skala, hur ska det bredda, hur ska det fungera? Som alla vet om. Eh, och så är det samlat. Så kan det vara eh, ja men om marginalerna eller hur rubriken, rubriken ska vara. Att den blir X stor där och där men inte så och så. Och Om alla vet det, då går det ju så mycket snabbare. Så då kan man också göra Eh, användartester eller du kan skapa nya layouter. Du kan eh, eh, ja, men få, få användare med och bygga upp med det också. För ibland när man kommer på ett användartest och ska visa en layout och du har gjort en, alltså en klar designskiss Då är det inte så många som kanske vågar ändra och tycka. Men här kan man ge dem så kan de snabbt jobba tillsammans med en. Hur, hur skulle det funka om den låg här? Hur kan det funka om den ligger där? Eh, det gör också att hela teamet blir mer samlat och då är det inte bara UX och design. Um, för vi är ju också ett team men det är ju produktägare och det är test och analys och även alla utvecklare som får samma kunskap och samma, um, man får samma målbild också hur det här ska användas och varför det används och vart det kommer ifrån och hur mycket det har testats. Och hur, ja, hur det liksom, var ska det finnas och när ska det finnas är ju en regel som också är bra. Um, och är man på ett större företag så är det också att andra avdelningar kan jobba med det. Att man är på samma riktning. Det kan vara att marknadsavdelningen och annonsavdelningen um, då vet de också vart de har för luckor, för annons, en annonsposition eller en annonsyta blir ju också en, en molekyl i det här systemet. Just hur det ska funka och när det ska finnas och placering och sådär. För visst vore det skönt som sagt, som jag sa, med text. Om man vet hur en rubrik ska fungera, hur bodytexten ska vara, när det kommer etiketter och labels. Och hur stor ska den här vara? och Vart ska den bryta? och Är det här desktop? Är det här tablet? Vad funkar nu? Och Med alla storlekar som finns på mobiler så är det ju nästan omöjligt att ha allt det där spesat. Men har man ett designsystem och ett komponentbibliotek så kan man ju ändå förhålla sig till det. Och Det är likadant med eh, lite före min slide, färger. Eh, hur många svarta har man liksom inte på en hemsida? Jag vet att Ja, jag kan slarva på det också, så jag kan ha 222.000. Vad fan spelar det för roll egentligen? Eller har man 10% opacitet här och så har man något annat där? Eller ska linjen vara grå? Eller är den egentligen svart? Det vet man ju här nu. Eller hur många gånger ska man ta fram en röd för ett error state? Oh, man blir ju så trött. Det är ju bara att du bestämmer en gång och så funkar det också sen. Och då är det här en grund till... Ett bibliotek växer hela tiden, det är aldrig fast. Det kommer alltid saknas grejer. Och det är helt okej okay att det ändras och byts ut. Men har man den här grunden så kan man fortsätta att bygga vidare och som sagt lägga upp nya sidor. Och då kommer det saknas, det kommer nya devices, det kommer nya, nya bredder hela tiden. Det är ju, Skärmarna blir större, vi använder typ inte tv längre. Det är ju en skärm, så bara det är ju en extrem bredd. Um, ja, tack <laughs> Ja, tack Veronica uh, Har vi några frågor? Nej <laughs> Allting är klart. Okay. Uh, ja, jag undrar om du använder dina component libraries Över alla projekt? Två Ja, om jag är på ett Med en kund, då är det ju det Använder du samma component libraries i flera projekt? Det beror på vad du menar med projekt. Nu sitter jag hos Expressen. För flera hemsidor? Skulle man kunna använda ett component library i den här hemsidan och göra åt den kunden och sen flytta över saker därifrån till nästa kund? Uh, nej, det skulle jag inte göra, men jag skulle använda grunderna och det teoretiska och praktiska bakom. Men inte ta en knapp här och bygga den knappen där. Men hittar du så att du behöver fem olika states för en knapp, då är det klart att du ska ta med dig det till nästa bibliotek också. För de behöver också fem states för en knapp. Ja. Tack, då är vi nästan ikapp trots att vi började med lite försening. Här är lite lakrits från internetdagarna. Tack så mycket. <laughs>